Très gentil, monsieur Chang. Très gentil, monsieur Chang. Vous voulez plaisanter, madame? Très gentil, monsieur Chang. Vad har ni lärt er det? Ni leker alldeles för allvarsamt. Skulle det vara möjligt att ni inbillar er något? Jag vet min plats. Du är inte svartsjuk på henne? Jag vill inte veta någonting. Har ni älskat någonsin? Gud hjälpe oss.